Ja, så här brukar det se ut på somrarna när Diggiloo-tåget drar genom Sverige. Håll på i 11 år, över 1 miljon har gått och tittat på detta. Det är en riktig sån här familjefest med grillad kyckling och rödvin i korgarna. Och det som har saknats, får jag väl säga, än så länge i det där gänget, det är faktiskt Lena Philipsson som trots massor av hits och topplaceringar i Melodifestivalen så har hon inte hoppat på Diggiloo. Men det ska bli ändring på det, Lena, eller hur? Mm. God morgon. God morgon. Vad var det som fick dig att ändra dig då? Det var väl att det passade in i mitt schema. Jag jobbar ju en hel del med andra saker och då krockar det ibland och man måste planera lite. Mm. Och men nu passar det jättebra så nu ska jag följa med. Nu ska jag åka ut. Det ska bli jättekul. Men alltså samtidigt, sen har du gjort egna show och så genom åren om man tittar länge till. Alltså har det kanske lockat dig med och liksom att stå för hela grejen själv på något sätt eller vara en del i någonting snarare kanske? Eller? Jag tycker det trevliga är ju att kunna blanda olika sorters jobb och att göra egna show är förstås jättekul. Men sen så kan det vara rätt skönt att göra en sån här ensemble-grej när man är flera och som delar på ansvaret och så. Men om jag gör en egen show på till exempel hösten så kanske inte jag är ute och jobbar på sommaren. Mm. Så att jag har inte varit ute på sommarturné på faktiskt några år nu. Nej. Vi såg tre glada tjejer som stod vid poolkanten här. Det var lite uppladdning i Dubai tror jag det var. Ja, precis. Ja, vi kan få se de där bilderna igen och så får vi berätta vilka mer som ska vara med. Ja. För jag tyckte mig se Nanne Grönvall. Och så, ja, Nanne ska vara med och Jessica ska vara med. Och det är ju Erik Add och Erik Segerstedt och Oskar Sia. Och sen galna Per Andersson. Jaha. Ja, det ser rätt skönt ut. Ja, men visst det är ju... Vi hade jättetrevligt, som du ser där. Ja, det ser faktiskt inte. Jag skulle kunna tänka mig att slå mig ner där i soffan. Ja. Men du, är det så, Lena, att det är väl rätt bra egentligen att åka iväg på en sån här? Man bondar lite, för sen man ska ju vara en enhet på något sätt. Ja, visst. Det var lite arbete där nere också. Ja. Att vi höll på att prata om låtar och smårepade lite och så. Så att, ja, visst, det var jättebra. Jättebra för sammanhållningen när man kommer på lite idéer och sådär. Så att, ja, allt är ju inte riktigt slutgiltigt bestämt vad man ska göra, men... Det är många bollar i luften, många idéer. Mm. Men hur stort inflytande har du själv då som artist över det du framför där på något sätt? Alltså, om du står menar. Jag kan väl bestämma i princip allt. De tvingar ju såklart inte ännu att göra någonting som man inte vill. Nej. Så det är klart att jag kan bestämma vad jag vill göra. Men sen så, det roliga med sån här turné är ju att man har tillfälle att kanske få göra någonting tillsammans med någon som man inte jobbat med tidigare. Mm. Som till exempel Erik Add eller... Per Andersson. Vi vet inte vad som riktigt händer än, men det är det som är roligt. Ja, säkert. Mm. Vad tror du kan tillföra då? Jag? Ja, förutom ett knippe bra låtar och sådär. Ja, gud vilken jobbig fråga. Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag tänker att jag ska satsa lite på ös, kanske. Jag vet inte. Kör hårt. Ja, visst, så är det. Ja. Men jag tänker också att det här är ju en folkfest av Guds nåd. Jag har sett på avstånd, jag har faktiskt aldrig själv varit där, men jag har sett på avstånd där, så det är hur mycket folk som helst. Mm. Och det är verkligen den här picknickkorgar och det är, och det är liksom ung som gammal som går också. Ja. Det är precis. Det är väldigt bred folklig underhållning, verkligen. Så att, det ser jag ju fram emot. Jag passar in där väldigt bra. Ja. Ja, men det känns som en mobil folkpark nästan på något sätt. Ja, faktiskt. Så skulle man kunna se på det. Ja, absolut. Och det är ju verkligen en hel dag. Det är också, de har ju underhållning för barnen också. Nassim ska ju köra det. Och sen är det den här långa föreställningen sen på kvällen. Så att det är ju otroligt mycket underhållning. Mm. Och mycket svensk sommar, precis. Ja, vi får hoppas på bra väder i alla fall. Ja, det får vi verkligen hoppas. Men sen har du var ju här tidigare för ett halvår sedan ungefär och pratade om spök och det fortsätter den där succén. Ja visst, vi håller på det de sista, vi har inte så mycket kvar nu, det är 3 helger kvar så att vill man titta så ska man skynda sig nu för nu är det snart slut. Mm. Det har varit en kul resa förstått. Det har varit jättekul, vi har haft, det har varit en utmaning för mig. Jag tänkte först att men det påminner lite om det här med att göra krogshow kanske och lite sketchigt så, men jag tycker att det ändå har varit rätt. Jag har lärt mig ändå en hel del från... Oj, där är jag precis. Det var Lena. Nej, men jag ändå går ut och säger repliker och just ha en roll. Det har jag inte gjort innan. Och jag känner att om det kändes lite nervöst i början när jag gjorde det så har jag nu vant mig och gör det som att det vore det mest naturliga sak i världen. Så jag tycker nog att jag har liksom... lärt mig någonting bra av detta. Ja, fått fantastiska recensioner också. Ja, men det har varit jättekul. Ja. Du, jag har din kompis här idag. Ja. Mikael Bindefeldt. Ja. Kom och sätt dig, Mikael. Tack. Oops, igen. Ja. Ja, men.
Du har ju varit här och pratat om din fantastiska bok och din, framförallt din trädgård. Har du varit och besökt Mikael i hans trädgård? Absolut, det är jättefint, det är jättevackert. Men Bindefeldt är ju så duktig på att pyssla. Och Filip som har nästan ett eget hus där. Det är så. Ja, ja, man får komma och hälsa på om man vill. Ja, vad trevligt. Det gör man så gärna för det är så himla fint där. Har hon några gröna fingrar då? De har väldigt testat, men bra på att laga mat. Det är hon, ja. Vilken komplimang helt plötsligt. Ja, det har vi gjort. Nej, jag känner nog inte att jag har så där jättegröna fingrar. Jag är en sån där som måste ha, du vet, sukkulenter. Ja, de är... växter som tål vad som helst. Det är växter för mig. Det är bra grejer. Ökenväxter. Nej, men alltså det är ju, jag kan tänka mig att... Men nu vet du vad jag skulle fråga. Du, när träffade du på Lena första gången? Jag menar, Lena är ju en veteran i artistsammanhang på något sätt. Ja. Men då... Jag tror... jag är ju... orsak och anledning och upphov till i alla fall ett av dina äktenskap. Ett av mina äktenskap, hur lätt är det nu då? Ja, jag förstår vad du menar. Vi sågs ju på en fest som du hade. Jag presenterade för honom och det måste ha varit kanske 89. Det var 91. 91 kanske. 91 var det. Ja, det var det. 006. Ja, men vi hade jobbat lite tillsammans, då jobbade jag som stylist på den här tiden, så då gjorde vi lite saker ihop och gjorde fantastiska bilder för veckor och vin. Men alltså, ser man på något sätt, alltså du jobbar som stylist då, så och sen gick du vidare till det du gör nu med fest och bland annat, och så såg man tidigt Lenas gras och sådana saker? Tänk på vad du säger. Nej, jag försöker att välja mina ord försiktigt. Nej, men vet du vad man såg tidigt? Man såg en otrolig integritet redan från första början. Det var liksom inte någon ny tjej från landet som man kunde göra vad man ville med. Hon visste precis hur hon ville ha det och vad hon inte ville och sådär. Väldigt tydligt. Det var häftigt. Mm. Ja, det var väl en ganska fin beskrivning, va? Stämmer den fortfarande då? Ja, nu har ju den där sidan fått frodas här nu ganska lång tid, så jag tror att det stämmer ganska bra. Det är ingen som får bestämma någonting om det. Bättre än att jobba i team, så funkar jag. Jag är absolut ingen ensamvarg som ska bestämma allt och vet allting bäst själv. Tvärtom, jag gillar alltid att jobba i team så att man pratar igenom det man ska göra. Det är ju alltid bästa resultat, tycker jag. Ja, men du gillar ju att ha folk omkring dig som är ärliga och ger dig alltså ganska tydlig feedback och och då kan du antingen säga emot eller men en bra bollplank. Lite motstånd måste man ha, annars funkar det verkligen inte. Att du vill ha. Hörrni, kul att ni kom båda två. Johan, vill du bjuda på lite chokladmos? Är det okej eller? Ja, gör det. Ja. Det blir min frukost nu. Bra, hörrni. Vad fint det ser. Lena, lycka till med Digelo. Och så får du bjuda in till trädgården. Hon har en stående inbjudan. Sköt om er och fortsatt trevlig helg. Och glad påsk. Tack så mycket. Glad påsk säger du redan nu. Ja, det Mikael Bindefeldt och Lena Philipsson.